Jag tycker att vi passar på att minnas Magdalena med stor värme för den moderna, roliga och mycket anständiga människa som hon var. Vad tycker du, Magdalena? Ja, det är egentligen inte så mycket vad jag tycker. Jag är så gammal så att jag... Vi litar oss fullt på dig. Jag blir mer och mer tolerant med åren faktiskt. Men jag blir inte lika upprörd som jag blev när jag var yngre över olika dumheter. Men det här är naturligtvis dumhet. Har man en klänning som når till halva låren, då kan man ju faktiskt... Det ser lite ut som man inte hade tyg nog till kjolen där, utan det får åtminstone gå till knäna. Jag tycker den hade sin begränsade charm, den här attityden. Så var då en studentmottagning? Vad är det att hålla på och klä sig i något med någon konstig klädkod för? Den här gräsklippande grannen är ju lite självupptagen. Den ser ju, förmodar jag, att det sitter folk och äter där, och varför då köra igång? Jag tror att det är, kanske är det de där minishortsen som folk så gärna vill ha, som jag inte tycker att de ska ha. Men... Inga såna här fåneri och ta och säga att de passar inte ihop och så här. Vad är det för dumheter? Ni har ju så bra tittare och så bra frågor. Så det, jag håller på jättelänge. Ja, det är jättebra. Tack snälla för att du kom hit. Tack.